Snark, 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 snark. God morgon! Rapportera och alla som befolkar den. Först ska vi bädda sängen. Vik, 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 vik. Och nu packar jag min skolväska. Packa, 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 packa. Och glöm inte att borsta tänderna. Skrubba, skrubba, skrubba. Pest, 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 pest. Såg. Din frisyr är ju också fantastisk. God morgon, kära familj. God morgon, Julien. Oj, du är verkligen musikalisk idag. Riktigt på gott humör alltså. Ja, jag har verkligen en öronmask. Jag får inte ut den ur huvudet ordentligt. Ja, ja, Julian. Ät nu först frukost. Bussen kommer snart. Okej, då tar jag bara direkt ett croissant här. Köp choklad. Köp, köp choklad. Åh, vad gott det är. Julian, vad sjunger du hela tiden? Vad, Emma? Känner du inte igen melodin? Det är den nya låten av Anna-Lena Venti. Anna-Lena Venti måste jag känna till henne. Åh, herregud. Pappa, popfenomenet Anna-Lena Venti. Du måste känna till henne. Hon spelas på radion hela tiden. Alltså, jag fattar inte vad alla ser i henne. Jag tycker hon är helt överskattad. Nåja, Hanna. Kanske har du bara ingen smak. Barn, inga gräl vid köksbordet. Och nu iväg. Bussen kommer. Okej, då åker vi mot bussen. Buss, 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 buss. Det här kan bli en lång dag. Julian börjar redan störa mig. Julian, varför var du tvungen att sjunga hela bussresan? Du är irriterande. Ha en trevlig dag själv, Hanna. Jag sa ju att jag har en öronmask. God morgon! Vi ses nästa gång. Så god morgon, Hanna, låt oss säga. Har du gått upp på fel sida idag? Åh nej, folks, men Julian, han har irriterat mig hela morgonen med den där popstjärnan. Vad heter hon igen? Anna-Lena Venti. Oh ja! Känner du till en ny låt? Den är verkligen cool. Nej, nej, det går inte så. Da, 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 da. Nej, inte ni också. Säg inte att ni gillar henne. Nåja, hur som helst. Jag går redan till lektionen. God morgon, folk. Har ni hört den nya låten av Anna-Lena Venti? Åh ja, jag älskar den låten. Den spelas ständigt för mig. Upp och ner. Åh ja, till den här låten måste även jag svinga dansbenet. Först går det så här och sen vrider jag mig så här. Och det är mina danssteg. Hej. Riktigt coola danssteg, Albert. Så om ni alla tycker de är så coola, kanske vi borde starta en fanklubb eller något. Skripp, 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 skripp. Oj, det kan inte vara sant. Nu har jag också den där irriterande låten på hjärnan. Hanna, är allt okej med dig? Nu är det dags för tyst arbete. Allt det bästa. Förlåt. Det är helt och hållet Annas fel. Tänk om jag träffar henne, då ska du få höra. Så, vem kan berätta för mig vad Spaniens huvudstad är? Herr Maritim. Julian, det är ju toppen att du hör av dig. Berätta gärna. Ja, jag undrade om jag kan gå på toaletten. Mannen och jag trodde att pojken skulle delta i lektionen en gång. Jag skyndar mig också, ses snart. Spille, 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 spille. Och glöm inte att tvätta händerna också. Var är jag? Vad var det för en röst? Alla borde faktiskt vara i klassrummet. Ha, så det här ser inte alls ut som en stadion. Det kom från där borta. Oj, hoppsan, vad hände nu? Ett ögonblick, jag hjälper dig upp. Det är väldigt snällt av dig. Med dessa kläder är det inte så lätt att ta hand om sig själv. Ja, klänningen är verkligen ovanligt tilltalande. Vänta lite. Ja, det är du. Du är Anna-Lena Venti, poppikunen. Ja, det är alltid trevligt att träffa skatt. Ja, men vad gör du här hos mig i skolan?
klart det är en skola. Jag undrade varför alla saker var. Jag borde egentligen vara på en arena. Nej, det är inte en stadion. Ni måste ha tagit fel någonstans. Alltså, jag vet inte. Jag borde ha en konsert idag. Sen satte taxin av mig på fel plats. Och den har redan kört iväg. Vad ska jag göra nu? Kan du kanske på något sätt föra mig till en telefon eller något? Inget lättare än det, Julians skrivskylt till undsättning. Följ bara mig. Så här är trapporna. Vilken tur att jag träffade dig. Att du visar mig bilderna. Om något då, så har jag väl turen att jag... Du? Så hon? Eller får jag? Jag får säga dig. Och du sa också, Anna-Lena, att jag får träffa dig här. Vad coolt. Så här är rektorns kontor och hon har även en telefon. Tusen tack, hej! Jag skulle vilja använda din telefon. Du vet... Hallå? Vi ses nästa gång! Vem är du? Alltså, fru rektor, det här är popfenomenet Anna-Lena Venti. Jun? Vad gör du här ens? Tillbaka till lektionen med dig. Lycka till, Anna-Lena. Och det här måste jag berätta för alla direkt. Att jag bara träffade Anna-Lena Vänt i skolan. Wow. Folk. Ni anar inte vad som just hände mig. Julian, där är du äntligen igen. Du har varit borta hur länge som helst nu. Du borde vara i klassen. Ja, men jag har en ursäkt. Eller nej, en förklaring. Jag träffade popsensationen Anna-Lena Venti här i skolan. Julian, nu får det vara nog med dina konstiga ursäkter. Sätt dig ner eller jag skickar dig till rektorn. Vad? Men jag kommer ju precis därifrån. Förlåt. Ursäkta, men kan ni vara tysta? Det kommer ett meddelande. Akta! Till alla och lärare! Och elever, här kommer ett meddelande. Var snäll och gå alla direkt till foajén. Det finns en överraskning. Vad? En överraskning igen? Varför händer det här hela tiden? Okej, barn, ni hörde låt det. Låt oss! Nej. Så, kära studenter och lärare, ni undrar säkert varför jag har kallat er här. Ja, varför är vi här? Vänta, personen som står där. Är det där? Ja, precis! Ni ser rätt! Ett stort applåd för popikonen Anna-Lena Venti! Oj folk, jag sa ju det, hon är verkligen här. Skulle någon steka en stork för mig? Det är otroligt! Julian talade sanning! Vad? Varför är hon här? Jag tror inte mina ögon. Ja, jag tror att jag kan förklara det bäst, eller inte riktigt så heller. Jag ska egentligen ha en konsert idag, men ja, det får stå åt sidan nu. Skjuta upp eller ställa in eller något. Ingen aning i alla fall. Taxin körde mig hit och den trevliga rektorn övertalade mig att spela en konsert för er här. Ja, precis så ser det ut. Och nu ett jättestort applåd, tack. Alltså, rektorn, det är verkligen otroligt. Hur fick ni henne att även hålla en konsert här? Herr Maritim, låt det vara min oro. Du vet, när jag sätter något i huvudet, då genomför jag det också. Och detta är verkligen något alldeles särskilt. Och det är fantastiskt för våra studenter, eller hur? Det börjar. Aha, är ni alla redo för Anna-Lena Venti? Det är jag. Snart börjar det. Alltså en sån livekonsert i skolan. Det är verkligen häftigt. Och så... Måste det vara just den? Ja. Tack. Ni är den bästa publiken jag någonsin haft. Vi älskar... Inte Anna-Lena! Det var så bra! Hanna, det var jättekul, eller hur? Alltså jag vet inte heller, vad ska jag säga? Jag menar hennes musik. Bara inte. Anna-Lena, det var verkligen fantastiskt. Tack för att du uppträdde för oss. Ja, gärna! Jag tar den! Om teet hittas nu, kan jag be mitt management att ringa? Ja, som lovat. Kommer direkt.
Här, varsågod, min mobil. Vänta lite, ser jag rätt? Gav Anna-Lena Venti verkligen bara en konsert för att få tag på fru rektorns mobil? Alltså, det tycker jag verkligen är skandalöst. Åh, Hanna, det är ju löjligt. Anna-Lena är bara en otroligt prisvärd person som ville dela sin glädje med oss. Vad? Textning från Haiders kanal. Men det finns ju inte. Anna-Lena. Så nu sitter jag faktiskt fast. Alla flygningar är inställda. Det kan inte vara sant. Fru rektor. Ja, tack för mobiltelefonen. Jag har ett stort problem. Jag är fast här i den här staden. Och så är det tågstrejk och alla flyger inställda också. Jag kan inte komma härifrån. Åh, det låter hemskt. Men jag menar, när ni ändå är här. Vi har ändå brist på lärare just nu, särskilt musik, så där skulle vi behöva någon... Ursäkta, jag ska lära ut musik här i skolan. Jag har ju inget bättre för mig och alltså, vem kan musik bättre än jag, Anna-Lena? Nå, då har vi löst det. Då stannar Hon jag... Hon började här som musiklärare i skolan. Kära elever, det finns underbara nyheter. Anna-Lena blir kvar hos oss som ny musiklärare. Det är ju cool! Det är ju så typiskt! Hej folks, det är jag, Emma Vogel. Och om ni vill höra mer från oss, alltså familjen Vogel, så kolla in på Spotify, eller på iTunes, eller Amazon Music, för där hittar du mig. Kan ni lyssna på våra fantastiska ljudspel? Och tro mig, de är verkligen supercoola. Lyssna på henne! Ha det så kul!